Tjena, varmt välkomna till Fantasyguiden, en podd om allsvenskan fantasy. Vi är nu framme i vårt sista lag i vår lagspecial. Och med mig har jag Marcus. Du, jag har en fråga här till dig. Är det vemod eller lättnad du känner? Just nu så är det nog någon form av lättnad. Det känns <laughs> som att man har åldrats liksom tio år snabbare. Och pyssla med de här laggenomgångarna. Det är roligt men det är, det är intensivt. Det är en intensiv period så det ska bli skönt att kunna släppa det och andas ut lite och fokusera lite mer inriktat på ens lagbygge och sådär. Ja, vi ska försöka hålla energin uppe och ge Bayern en ärlig chans. Vi hoppar in i vår första slide och det är ju där vi har försökt kategorisera in spelarna i olika färger med Given speltid konkurrerar och långt ifrån. Om vi går direkt på målvaktsposten, vad har du att säga där, Marcus? Att jag tycker att Dovino är 5,5. Att det är lite för dyrt för min smak faktiskt. Jag, mm. han, kollar man fantasypoäng där på 90 så ligger han inte mycket högre än vad till exempel Törnqvist gör eller Meet of Nilsson gjorde i Sirius och, och som ligger på 5,0 där istället. Och då tycker jag ändå att, då ska man ändå veta att Bayern förra året, det var ju ett betydligt mer defensivt inriktat lag. Man hade ju ofta, ja ofta spelar man till exempel med treback eller fembackslinje om man så vill. Man hade ofta två mer defensiva mittfältare. Så att det var ett mer defensivt inriktat lag i år och trots det så tyckte jag inte att Dovin han imponerade så att 5,5 där det är nog 0,5 för mycket för min del faktiskt. Ja, särskilt med det här här schemat i början så har ja, jag nog svårt att tro att någon vågar sig dit. Ja, verkligen. Det är inget roligt schema där som ni ser här nere som man börjar med Kalmar och det kan man ju ändå argumentera för att ja, men det kanske är en helt okej okay match och sen så är det Malmö på bortaplan, sen är det Elfsborg, sen är det Häcken och sen är det Halmstad borta. Så att, ja, det känns som att det finns bättre vägar att gå Tycker jag i alla Men sen, fall. sen vänder det ganska ordentligt eh, VSK hemma sen. För jag skulle inte säga att det vänder Halmstad borta. Nej, det kanske det inte gör. Och jag skulle nog säga att det är nog lite tacksamt för många, tror jag. Som, alltså att det är på det sättet. För att jag tror många, hade det varit så att Hammarby började så som vi ser att det kommer sen. Till exempel att de får eh, Västerås hemma, Värnamo hemma. Den här typen, att de får lättare schema. Då mm. har det nog funnits rätt många som är lite mer riskbenägna eller som kanske mm. spelar spelet lite annorlunda som hade satt sig med Besara och den här typen av spelare. Medan mm. andra då kanske som vill vänta och se lite med Bajen för att se vart de står, då hade man fått FOMO direkt. Och mm. Det kommer såklart vara en del som går på de här tyngre spelarna ändå. Så jag ska inte sitta och säga att man inte ska sitta och vara rädd. Men jag tror vi har fått se betydligt högre äg ägande i så fall. Så mm. för ens egna del som kanske inte är inne på så mycket Hammarbyspelare så är det ganska skönt om att det är lite tuffare. Och då får man se lite vad de går för. Och sen kan man då eventuellt hoppa på rätt spelare. Ja men det, det låter väldigt klokt. Sen så har det ändå varit så att Bayern har varit ganska upphypade i början av året. Och den här Hellberg-hypen och mm. att tänker att nu kommer de få ordning på detta. Och alla förväntade sig att det kommer att vara frejdigt och det kommer liksom sprudla av mål och en framåtlutad fotboll. Men det har blivit lite pyspunka ändå. På tal om att åldras då, så känns det som att Hellberg har åldrats en del de senaste månaderna också. Ja, jag har sett det där skämtet där som går och, Nej, Det är lite som du säger, förväntningarna var ju höga och framförallt så var ju förväntningarna väldigt höga på offensiven kanske, med tanke på mm. att man, det är väl där som Hellberg då har visat sina styrkor tidigare. Ja, eh, sen kanske pyspunka är väl fel, men eh, om man jämför med förväntningarna man hade, man kan inte dra eh, jättestora slutsatser än. Nej, precis. Eh. Eh. Men om vi tittar på försvaret här så har vi ju lite grönt och lite gult också. För de har ju lite olika försvarare ja, så som kan skulle... vara med i den här soppan. Ja, egentligen skulle man kunna säga att det är väl Karlsson och Linares där som ska ta kanterna. Och så kommer de förmodligen starta också. Det är väl de som ska mm. spela mest. Och det har även vår Hammarby-expert eller supporter. Kenny, han eh, sagt där. Men eh, vi känner väl ändå oss, oss inte helt bekväma. Det kanske är säkrare än vad det verkar, vad, vad, vi, vad vi är sken av. Men jag tycker ändå mm. att när det finns strand där, det finns pina som kan eh, spela där ute också och har gjort så här under lite under försången. Eh, och ja, sen så kommer ju eh, Kurtulus, han eh, ska väl vara tillbaka nu, eller lär ju förmodligen, lär väl vara mm. tillbaka till premiären. Och då ska han in, då tar han mittbaksplatsen där, så att eh, ja, vi, eh, ja, vi låter jag, det vara sådär. Ja, jag tycker vi rör inte prickarna, utan våran Bajen-expert, a.k.a. kungen får, eh, <laughs> får liksom eh, ha sista ordet här. Ja, och sen, men, men det jag kan säga, jag vet inte om du håller med om det, att när man ser försvaret här, det är otroligt billigt ju om man tänker på Bajen. Alltså man tänker så här Hammarby ändå vad det är för storklubb liksom. Precis som AIK och Djurgården och allt vad det heter. Alltså 5,5 på förbackar mm. där. Det är ju alltså det är billigt i sig, men sen så trots det så känner jag personligen att det är ju ändå 0,5 för dyrt. Jag personligen är inte intresserad av att röra en, en back där för 5,5 just nu. Inte alls med tanke på förra sången, men också nu hur det har sett ut under förra sången, att det läcker att man läcker, man blir otroligt genomspelade och eh, motståndarna har, verkar verkat väldigt lätt för att skapa målchanser på Hammarby så då är jag inte jag alls intresserad av de 5,5. Sen kanske det blir så att man kommer in i ett stim senare och man kommer in i ett bra schema och då helt plötsligt kommer man tycka att 5,5 att det är helt plötsligt ett bra pris. Men mm. eh, där tycker inte jag att vi är ny i alla fall. Men tror du inte att det är så att eh de har satt dem så pass billigt för att så som du resonerar kanske många andra också gör. Ja, ja. Att hade de haft ett högre pris hade de definitivt inte rört dem. Nej, så är det. Och jag, tycker eh, jag, sen, det. Alltså, jag menar, det svänger om Bajen, det, det gör det ju alltid. Och, eh, nollor kanske man inte ska räkna med. Definitivt inte till en början, men det här schemat som... När det vänder så vänder det ordentligt och då, ja... Ja, du, där ska det kan du, finnas du, något där. Ja, och det ska ändå bli lite spännande där med ytterbackarna, till exempel Karlsson i närheten. för de, jag tycker inte att de har fått en ärlig chans än så länge att visa upp sig rent fantasymässigt. Alltså förra säsongen mm. så kom de in sen och fick lite eh, speltid, framförallt sen med slutet mm. sådär kanske. Och problemet där var ju att Bayern, de spelade ju väldigt mycket med eh, hängslen och livrem sen i många matcher. Alltså mm. det var mycket treback, det var mycket två defensiva mittfältare som man startade med. Och där så kom de inte till sin rätt som när man spelar då med 4-3-3 och man har mer yttrar som går inåt och ytterbackarna får fylla på. Så att, och det tyckte jag man såg lite mer av mot Sirius, om någon minst den hemmamatchen de hade där mot slutet. Där fick man se mm. mycket mer av det, hur de kom med upp i offensiven. Så att, jag tycker inte att de har fått bevisa sig än och det är väl lite där folk som man är tveksam där, men det ska bli spännande att följa och se, se vad de går för faktiskt. Ja, det är stora fantasy skor att fylla efter jäs där, det får mm. man ändå säga. Men eh, vi går vidare till mittfältet och här har vi ju Besara då, 12,0. Känns det som ett eh, bra pris? Är ett bra, men kanske känns det som att det var rätt? Ja, det känns väl som att det var det enda rimliga att ge, även om mm. man nu inte vet vart de står någonstans. Men eh, han är ju, det är väldigt få lag egentligen, vi kommer in på det senare, där du kan, ja, här, om Besara inte tar straffen till exempel, mm. det är lite svårt att tänka sig att han inte ska göra det, eller att han inte ska ta, om det blir en frispark till exempel, där du kan skjuta mot mål. alltså Det, det kommer ju vara Besara som tar när han tar fast situationer. Säga mm. vad man vill om förra säsongen och Bajens säsong, Besara går ändå ur den säsongen med 9 plus 13. Mm. Alltså det är ju ja. otroligt egentligen för ett lag då som man tyckte kanske inte är imponerade offensivt. Så att, nej, det är helt klart ett sätt då, Det kanske är så att man på något sätt förbi ser honom lite här och nu. Mm. Men vi har ju fått den nyheten här nu också som vi ser med de här frågeteckningarna på, på Mikkelsen. Att han, det verkar ju nu som att han är på väg bort. Och mm. där tycker jag det stora problemet har varit för Hammarby under försången, att Man har inte riktigt satt eh, det centrala mittfältet. Det har snurrats lite där och eh, det har inte funkat att ha med Mickels in inne och ska Besara och spela som någon mer sittande mittfältare tillsammans med Dipteki och det har inte de kunnat hantera. Mm. Så att han nu försvinner och vad det då verkar som att Besara då kan få den här nummer 10-positionen. Mm. Det känns ju absolut, ja det känns ju riktigt smaskigt faktiskt för att där, där är han, eh, ja, absolut topp i allsvenskan. Ja, men det är ju det som har varit frågeteckna under försäsongen och jag tyckte det var lite spännande just för att det har kunnat göra en del med Besaras procent mm. i och med att han verkar till en början ta en mer defensiv roll. Men eh, när han spelar tia då är han ju liksom, eh, ja då är han ju blodig, det får man ju ändå säga. Ja, verkligen. Eh, både på planen och i spelet. Eh, vad som bör tilläggas är ju att det förväntas komma in en mittback och en sexa. Eh, kanske med pengarna från Mikkelsen då, för det, den lär ju få en bra kosing från dem. Ja, det är väl ingen hemlighet. Det känns som att det är det alla supportrar de har snackat om mycket här under försäsongen. Mm. Att det behövs någonting att man ersätter inte riktigt Sadiko och sådär, så det kan ju komma in någonting faktiskt. Eh, Demirol är ju utlånad till Degen också. Mm. Det ska ju nämnas. Sen har vi några som kan konkurrera här. Han Tore har ju sett bra ut på träning enligt de rapporterna och eh, han kommer säkert få chansen och vi får se vad det kan bli. Ja, och sen eh, ser CVR Tekki 5,5. Det är ju lite kul för att eh, det var ju en rejäl sänkning mot förra säsongen. Mm. Där jag var, satt faktiskt med honom från början. För att jag tyckte att han skulle kunna vara en liten bonusplockare och sådär. Men eh, mm. sen blev det inte riktigt så. Så att, eh, det var väl rimligt med den prissänkningen. Men sen är det ju Djukanovic som det handlar lite om här. Och det är ju folk som ja, faktiskt sätter sig där från start redan. Och jag tycker inte att det är fel att göra. Det är ju verkligen så här eh, high reward-spelare. Han, mm. eh, man ska, det här kanske låter lite förvånande för vissa, men eh, om, man, eh, om man exkluderar de spelare som eh, lämnade från eh, förra säsongen då, så eh, är Jukanovic den som snittade flest fantasypoäng av alla spelare. Och det, ja, det kanske man inte kan tänka sig att det var så, men eh, ja, det visar ändå på någonting. Och han är ju den som skjuter överlägset mest också, så att eh, ja, det där är ju någon som har en förmåga att kunna vara en poängspelare. Ja, Hellberg har ju sagt att eh, han har aldrig sett en människa älska att göra mål så mycket som Yukanovic gör. Och eh, det kan vara på gott och ont, ibland så tänker man ju bara okej, okay, han passar inte här alltså. Nej. Jag menar, ja, men eh, det kan ju ändå vara gott för dem att de har någon riktig sån med killerinstinkt. Ja, precis. precis att, nej, väldigt spännande och det, ja, jag avslutade nog förra säsongen med att typ konstatera att man måste ha Djukanovic från start. Nu känner man inte så riktigt, Nej. men jag skulle inte bli förvånad om man måste dit så småningom. Nej. Du tänker inte försöka semiparera Besara med Teck i år i alla fall? Nej, det, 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 det draget kommer jag inte ge mig på. Nej, men om vi går över anfallare här då, då har vi ju Rabi som känns given nia. Och Gül som är bakom där. Boda kan ju spela som en ytter också. Det kommer vi in på lite mer här mm. längre fram. Precis, precis. Nej men det är väl inte så mycket att säga där egentligen. E Rabi känns ju också som en spelare som har fått eh, mycket stryk av den försäsong som Bayern mm. har gjort här. Att eh, han är en spelare som, när man avslutade föresången som kanske många också hade velat ha i sitt lag direkt. Men eh, det är inte så många som alls fingrar eller pratar om honom just nu. Nej, och jag menar i och med det här svåra schemat i början så är ju ägandeskapet ganska lågt på många spelare som hade annars varit betydligt högre. Mm. Och det är ju för att många väljer att gå på schema men det behöver ju inte vara så heller. Jag menar får de träff så kan ju säkert Rabi Besara och Djukanovic plockar mycket poäng även mot svårare lag. Ja, ja, ja för mig jag är jag övertygad om att Besara kommer att ta sina poäng. Det har vi sett mm. förra säsongen, det har vi såg i säsongen innan det. Och mm. så pass involverad som han är när han har alla fasta situationer också. Så poängen kommer ju komma. Det är ju bara det att mm. man måste ställa det i relation till andra lag. Och går det på 12 miljoner där direkt då blir det förmodligen svårt att få in en som Nanasi eller Pittas och så vidare. Eller kanske de båda då tillsammans framförallt. Så att där behöver man göra en avvägning. Och för min del så kommer jag inte välja Besarra över någon av dem just nu. Nej, vad menar ska man vara rädd för binden? Jag menar, jag tror inte att jag kommer vara rädd för binden för en typ omgång, vad blir det? Omgång sex? Nej. Så... Det, det känner jag inte heller skrämmer så mycket. Men eh, vi går vidare till eh, nästa slide. Ja, den eh, ja. förväntade startelvan så att säga. Mm, här har vi försökt oss på att bygga upp startelvan. Jag tar det från målvakt och uppåt. Dovin i mål och så till vänster har vi då Genares och sen har vi Kurtulus Fänger, Karlsson. Så två sittande mittfältare från och Johansson och så Besara som tia. Till vänster Djukanovic, Erabi på topp och sen har vi satt eh, Boda till höger. Och där är väl den mest osäkra platsen kanske, för där har vi ju dels Majed, men också den här nya spelaren Touré. Mm. Och sen eh, Gull men det kanske framför allt i så fall med, med Erabi. Men ja. Ja, de har ju sina unga spelare här som eh, Absolut kommer få speltid och sen så är det väl en fråga om hur mycket eller lite i så fall. Men ja, Budde han känns ju som att det är kanske ingen attraktiv spelare för att han, det kan bli byten. Men det man kanske framförallt här kan säga det är ju att eh, Mickelsen nu förväntat allt, det löser ju rätt mycket problem. Eller det, Problem, problem, ja för Bayerns del kanske det löser problem, mm. men även för oss med Fancy Managers så ger det ju en och annan klarhet. Mm. För och. hade han varit med då, ja, då kanske vi inte hade ställt upp på det här sättet. Nej, så är det. Det är väl det som är bra då med att vi har Bayern som sista lag. Ja, precis. <laughs> hade det varit första kanske det hade sett annorlunda ut. Men sen har vi ju en del backar som skulle kunna få lite speltid också som ni ser. Både Strand, Pinas och Vagic skulle kunna komma in där och Hammar kommer säkert bytas in en hel del som sittande mittfältare också. Ja, och sen precis, jag nämnde ju Kenny också där, en uh, ung talang där i form av Skoglund som precis. skulle kunna kliva in där också istället för Karlsson. Men ja, precis mm. som du säger, de här backarna och de har ju <hör> fått speltid också under försäsongen. då har ju Kurtulus varit borta där men uh, det är, ju, det, är ju, det är ju dugliga backar på något sätt. Mm. Som, så att, ja. Och om vi kollar på fasta situationer så är det ju inte så mycket att säga, utan det är besara för hela slanten. Ja, det känns väl inte ens, det finns inga frågetecken där. Sen så kanske någon vill spekulera så här i vem skulle kunna vara istället för besara. men ja. Det, det, det är lite så här, bizarr, kommer ju spela liksom och sen så kanske han byts ut lite ibland också men ja, då kommer det väl, då kommer det väl skifta runt. Jag. Jag, tr jag tror att i nuläget, en vecka innan premiär, så tror jag andra har bättre saker att fundera på än vem som tar frisparkar och hörnor bakom Besara. Det är faktiskt en bra poäng, det är en mycket bra poäng Petter. <laughs> Men däremot, så, jag har ju sett att Mikkelsen tog någon när eh, Besara inte var på planen. Men eh, han är ju snart ett minneblått så det kan vi ju glömma. <laughs> ja, precis. Eh, har du något mer att tillägga? Nej, det har jag inte. Då är vi faktiskt igenom med alla laginngångar och vi hoppas... Ah, att... du sakta i backarna där nu. Åh är... oh, herregud, jag missade ja. en. Exakt. Uh... <laughs> vi, förlåt mig, jag ville avsluta för tidigt. Nu har vi bonuspoängsliden. Exakt. Tack här, Marcus. Ej att förglömma den, den här fina bonuspoängsliden här från Allsvenskan mm. 2023. Jag vet inte, har du någonting här som du tycker sticker ut? Ja, vi får se här. Det var ju min trötta hjärna som tänkte att nu är det dags att sluta. Men det som sticker ut är ju Besar i alla fall. Ja, såklart. Eh, alltid. Topp. Ja, det, det är ju tre, tredje flest eh, nyckelpassningar snittan före säsongen. Mm. Han ligger ju alltid högt där uppe och det gör han ju också när han har, ja, men dels alla fasta situationer men också när han får den där attraktiva nummer 10-positionen så blir det ju mm. ännu bättre. Så för att man märker ju så tydligt också tycker jag att när Bayern kommer framåt att det är verkligen han som ska komma, kommer mm. rätten med backlinjen och kan fördela bollen. Och sen så har, när man har Djukanovic där också som snittade cirka fem skott liksom per 90 för säsongen, då mm. eh, ökar ju chanserna för bonuspoäng också med hans eh, skottvillighet såklart. Ja, och du pratar också om att ytterbackarna inte riktigt eh, fått chansen att visa vad de går för. Om man ser på sliden här så Ser det i alla fall ut som dina så har bra potential? Det har ni helt klart, med väldigt lite minuter ska vi säga. Mm. Där från säsongen. Men ja, det, det ska bli väldigt spännande att se vad de eh, mm. kan komma med. För att kommer de igång och eh, så försvar kommer igång lite också, och vi får se lite mm. mer här, då, mm. och sen så när man kommer in i det här bra schemat, då finns det ju potentiellt lite fynd att göra i ett sånt här mm. eh, lag när man har prisat eh, backlinjen. Lite lägre i år kanske. Mm. Absolut, jag vet att Genève så var varit en av Mattias förhoppningar också. Mm. Så han kanske blir lite sugen när han hör detta. Ja, precis. Mm. Eh, men nu då, Marcus. Eh, nu är det väl dags att avsluta ändå. Nej, nu ska vi gå in. Nej, nu, nej nu, nu får du faktiskt... Nu är vi igenom alla lagen. och... Eh, Tycker ni att det har varit hjälpsamt och bra så får ni gärna kommentera det och sprida ordet. Men nu lämnar vi de här lagspecialen bakom oss och blickar fram mot en säsong och förhoppningsvis mycket kreativitet från vår sida. Och ja. Marcus, du har ju dragit det stora lasset, så bra jobbat! Ja, nu får man äntligen vila. Mm. Då säger jag, sov gott! Tack och god natt. Hej. Hej.